Har du kanske glömt att förodla dina växter? Då är denna DIY perfekt för dig. Du behöver petplast, tumstock, penna, lång rak kant, kniv, underlag, tejp, borrmaskin, fiskelina. Börja med att rita ut så du vet vad du ska skära. Måtten på vår storlek hittar du i beskrivningen. Skär sedan ut alla bitarna. Lägg en rak kant längs linjen och dra med kniven många gånger så kommer du igenom till slut. Ett tips är att du kan tejpa fast den raka kanten så att den sitter stilla bättre. Lägg de 2 stora bitarna så här så att de överlappar 1 centimeter och fäst ihop med tejp där det överlappar. Markera med pennan var du vill ha hålen. Positionerna vi har satt dem på är markerade på mallen som finns länkad i beskrivningen. Sen är det bara att borra hålen rakt igenom båda plastskivorna. Nu ska bitarna böjas. Du gör det lättast genom att placera värme där det ska böjas. Och för oss fungerade det bra att använda ugnen och ett galler för detta. Ställ bitarna så som de ska vara och trä igenom fiskelina i hålen. Knyt sedan på insidan ett antal gånger. Nu kan vi plantera och gro dina växter snabbare i detta lilla växthus. Glöm inte att prenumerera så att du inte missar nästa video.